Den är ett idag med 23 om dagen. Packa lite psykiskt men man blir ju van. Yeah. Försöker klättra andra stanna kvar. Jag pekar mot min väg men du gör ditt val. Hey. Den är ett idag som har gjort sin grej. Brorsan fick en femma men det blir okej. Okay. För allting som går upp måste komma ner. Faller 9 gånger upp den tionde. Yeah. Där jag stannar kvar eller ger mig av. För jag tänker på den grejen nästa varje dag. Kommer inte särskilt långt, det kanske blir ett tag. De vill inte se mig, inte se mig klar. Kunde lika gärna göra något annat, de var likadan. Gjorde något för att täcka över andra dagen. Men det nya blev en man, jag måste göra vad. De tittar på mig, de tittar på oss när vi har det. De visste vi var dem, ingen av dem kom och sa det. Jag tog risken för att kunna alla kraven. Kanske åker fast för utsikt i kanalen. Så jag springer hem för slut en annan dag, det var akuten. Jag var alltid där det hände, där det festen bodde. Vi har gjort massa saker, inte hälften gjorde. Såklart vi klarar oss tillbaks när ingen av dem trodde. Den är ett idag med 23 om dagen. Packa lite psykiskt men man blir ju van. Yeah. Försöker klättra andra stanna kvar. Jag pekar mot min väg men du gör ditt val. Hey. Den är ett idag som har gjort sin grej. Brorsan fick en femma men det blir okej. Okay. För allting som går upp måste komma ner. Faller 9 gånger upp den tionde.